december. Den mörkaste och tråkigaste månaden på hela året. Julen hade inte blivit uppfunnen ännu, så inte ens det hade hon att se fram emot. Idiot. Det vet jag väl att det är Sture jag har ringt. Statsministern, förlåt. Hur går det där uppe med raketen? Det går fenomenalt. Du vet att jag nästan litar på dig. Tack för statsministern. Annars finns det gott om raketmäkare som skulle bli glada över att få ditt jobb. Jag är jätteglad, herr statsminister. Nästan... Utmärkt. Då föreslår jag att jag bestämmer att vi vill ha en testkörning. Så fort som möjligt. Testkörning. Då var det dags, herr statsminister. Klockan tickar. Mot framtiden. Mot framtid. 10 sekunder. Stå inte där. Flytta på dig. Kära, kära, kära folk. Idag är det redan dagen för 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 att uppskjuta dagen. Ja visst, den 24 kommer min... vår raket att skjutas upp och ta mig genom det svarta hålet in i framtiden. Vilket äventyr! Vilka möjligheter! Vilken fenomenal statsminister ni har! Grattis! Kära, kära, kära folk. Usch! För allt gammalt. Hurra för framtiden! Ja, så är det klåfingran igen. Är det här en sån där runsten? Jag trodde du bara var intresserad av raketer till framtiden och sånt som din pappa håller på med. Nej, jag hatar den där raketen och framtiden. Det där är en... bildsten ifrån stenåldern. Man kan säga att det är som ett slags vykort från förr i tiden. Man gjorde dem vid högtidliga tillfällen. Kanske som ett minne eller... bara för att det skulle vara fint. Är det där en familj? Jag kallar dem för familjen Hedenhös. Hedenhös? Vad gör de? Umgås bara, skulle jag tro. Man hade alla möjliga konstiga idéer på den tiden. Som att man alltid höll ihop och gjorde allting tillsammans. Fruktansvärt ineffektivt, naturligtvis. Oh, ja. Vad är det där då? Det ser nästan ut som en raket. Raket? Du är alltid en bra obildad stackare. Det där är ett vinterförråd. För mat. Raket. Ja, vad tycker du om raketen? Likt va? Helt overklig. Nej, nej men vadå? Det här är ju... det är realism. Det här är det senaste inom bildristeriet, förstår du? Din raket är ju pytteliten. Ja. Vår raket är ju jättestor.
skickar du med allt det där till i rymden? Stenyxa till vildsvinen. Och så stenslunga till vargarna. Och så spjut till björnarna. Men om det kommer rymdmantar då? Lasso, tack Flisa. Ska inte du ha med dig några yxor? Jag har veda. Ah, bra! Det är klart att jag tar hand om era blommor. Ja. Men hur ska jag komma in i huset? Jo, vi har byggt en sån här dörr. Man bara rycker i den så öppnar det sig. Och så stänger man den. Så kan man öppna den. Stänga eller öppna. Eller stäng. Stäng det bättre. Ja. Ja, jo men... Oj, oj, oj. Klockan är redan kvart över kotten. Ja, vad ska ni iväg för? Är det fel att jaga och samla som vi andra? Vi ska upp och tända stjärnan. När jag var ung, då hade vi inte ens elden. Vi fick äta rått kött som vi hade lagt under en sten och som låg där i en vecka. Och sen var det klart. Förresten hade vi inte ens kött. Vi fick äta jord och grenar. Så här. Mm. Förresten, hur ska ni få iväg den här rishögen till stjärnan då? Sagogryn. Ett för uppfärden. Ett för hemfärden. Och så ett i reserv. Vad är det där? Det kallas för sagogryn. Och det hittades i samma utgrävning som bildstenen. Wow. Ja, du förstår, de primitiva stenåldersmänniskorna, de trodde att om man önskade något av hela sitt hjärta så kunde sagogrynen hjälpa till och göra det omöjliga möjligt. Funkar det på riktigt? Det är ju bara skrock och fantasi såklart. Eller som vi historiker brukar kalla det, trams. Från den där. Det är ju dig som jag ringer. Pappa! Jag ringer bara för att säga att jag glömde ringa igår. Så vi kan väl bestämma att jag ringer varannan dag istället. Om jag kommer ihåg det. Det är väldigt mycket att göra här, förstår du. Vet du att på stenåldern, då höll man ihop och gjorde allt tillsammans. Ja, det låter väldigt tramsigt. Har du gjort dina läxor? Pappa, kan inte jag få bo hos dig istället? Det är så ensamt här och man får inte röra någonting. Jag måste bli klar med statsministerns raket, annars kommer det bli väldigt tråkigt för pappa. Och för dig också, det vill vi väl inte. Men jag kan hjälpa dig. Nej, ställa, det går inte. Här finns också massa saker som man inte får röra. Det går inte. Och... Det kan gå sönder och det kan explodera om det kommer ett litet barn hit som går runt och pillar. Så
För raketen är viktigare än jag. Ja, det... Nej, jag menar bara att det blir... Det skulle vara väldigt tråkigt om du exploderar. Va? Stella? Ja. Tänk om jag hade levt på stenåldern istället. Då skulle min familj hållit ihop och gjort allt tillsammans. Precis som familjen Hedenhös.